Tjena allihopa! Välkommen tillbaka till en ny video på min och Kebbes YouTube-kanal. Vi är tillbaka med GTA och denna gången så ska vi köra ett stunt race med bilar. Läget, Kebbe? Det är fett bra. Hur är det själv? Det är bra, det är bra. Vad ska de göra för vi kör igång? Eller vi kör ju nu, men... Ja, gillar ni GTA vill ha mer GTA så drar en fet tumme upp. För då vet vi att ni gillar det. Annars vet vi inte det och då blir det lite problem. Hallå? Vad fan, det är nästan så du har kört den innan. Hej, man kan köra in i varandra nu. Det kunde man inte förut. Vad hände? Oh, vänta. Wow. Man kanske inte ska... Kör då, biljävel! Väntar du på din tur här då, okej? Vänta på din tur. Jag gjorde fel igen. Alltså, jag hatar det där. Alltså, jag har... Yes, tack. Tack, tack, tack. Nej, så fastnade jag. Du är så snäll. Jag vet. Nej, alltså så hjälpte jag dig fast jag fastnade själv. Lyssna detta då. Kolla nu. Alltså, jag gjorde så att du vann. Vad hände nu? Jag saktade ner. Den här jäkla bollen är i vägen. Jävla skit, kom igen. Nej, fan. Ja då. Jag skulle blocka ner dig. Eller hur? Oj. Du verkar ju ha kört den innan nu. Ja, verkar ha gjort det. Kolla. Fan med. Till jag ner. Hur du väntat mig? Nej, så är jag. Jag klarade hoppet. Vänta på mig. Yes, jag klarade det här med. Åh, här är massa jättesvåra grejer man ska köra igenom, Kebbe. Jag klarade det väl. Let's go, kör! Ja, jag failade. Jag failade. Fan. Jag är så långt efter nu. Jag är så långt före dig. Får du vänta? Ja då, jag klarade det med. Alltså, Kebbe, du kommer aldrig komma ifatt. Jag vinner. Nej, nu. Men vänta på mig då. Men vadå, vi kör väl så vinner? Det sa du innan när vi körde GTA. Att jag har vunnit 3 av 5. Så himla tråkig. Ja. Här står jag och försöker ha det lite kul. Försöker stå och blocka dig och jävlas. Du är ju sån som bara... Jag måste köra mål snabbt som fan. Vi har spelat in massa GTA-videos. Så när Kebbe vinner så bara... Jag vann. Det är långt ut och dog bara för det. Du har inte vunnit än. Du pratar ju precis som om du har vunnit. Men vad fan är detta? Det är 2 stycken till nu, kom igen. Nej, jag kommer inte igenom. Ja, men alltså. Det är inte lätt när man är inte lika bra som mig. Bil är helt destroyed. Ja, jag har klarat alla sådana nu, YouTube, kom igen. Ja då. Vad är du? Jag är förbi första hindret, vad är det? Nej, jag är förbi alla 5. Så ja. Ja då. Vänta in mig lite då. Ja då. Nu ska vi se vad vi gör, YouTube. Oh, jag klarar det. Väntar du in mig nu? Nej, jag ska vinna. Hur fan vad lökig du är. Ska du säga som inte väntar in mig när vi körde race, eller? Nej, jag körde fel 3 gånger, jävel. Alltså, fan vad lökig. Vi har ett problem. Man ska kunna hoppa. Ja, men vi kan inte hoppa. För att det är hopp står det. Men jag verkar klara det i alla fall. Åh! Är Kebbe nära mig eller? Det där är du, jag ser dig. Den här kartan är lång, Kebbe, kom igen. Strilla ner där. Det där är så otur alltså. Fan. Ja, oj. Åh, vi bytte fordon nu. Nu cyklar vi. Vad fan ska vi? Ja. Okej, nu är det något som inte stämmer. Jo. Åh! Åh, okej. Ska jag komma in i denna då? Ja, det är lugnt. Jag löser det.
Är du mycket längre med eller? Nej. Han är på känns mur. Som du knappt är framför mig. Jag tror kartan är sönder, Kebbe. Ska man ner i hålet här eller? Nej. Jag tror kartan är sönder, YouTube, eller? Den kan inte vara sönder. Jo, den är sönder. Du säger alltid så att de är sönder bara för att du är så jäkla dålig så du inte klarar dem. Men den är sönder. Nej. Jag svär att den är sönder. Vad är du då? Jag försöker köra igenom här, men det är något som blockerar mig. Är det något osynligt här? Kolla här. Det är osynligt där. Jag ser dig. Kolla, nej men alltså kartan är sönder. Nej, jag ser dig ju. Ja, men kartan är sönder. Nej då. Jag flyttar dig då. Kartan är sönder. Jag ska se, vänta, jag ska se vad jag kan kruffa in dig. Det kan inte vara sönder. Den är sönder. Fan, vad gör de med kartorna? Men du, det är bara att göra så här. Hur är det bara att göra vad? Ja, akta dig då, ska jag visa. Du måste komma i kraft. Ja, nice jobbat. Och sen hoppa över där så. Ja, men det är ju fel. Fel, ja, men vi får fuska upp lite. Det går ju inte, Kevin. Det är ju en blockad grej här. Nej, fan vad trist. Aha! Jag får ta... Noob, du fattar ingenting. Gör vidare. Man ska inte göra så. Det är väl klart man ska. Åh, det är ett hål där. Jag såg inte hålet. Nej, åh, vad jag tur. Körde igenom hål. Jag körde igenom vägen så att hålet kom. Va? Ja. Nej, vilken lurig jävel. Ja, så började du gråta att kartan är sönder och sånt. Nej! Nej! Nej, jag failade med. Nå, failade du. Nej, den är jättesvår. Nå, Kebbe. Nej, det måste köra perfekt. Det jobbiga är att man vet att den andra kan ju putta en. Vad fan. Nu, kör vidare nu. Kom nu då. Kör vidare, jäkla chicken. Kom nu då. Nej, jag kommer inte komma. Nej. Du står här, du står. Alltså, du är så jävla dryg. Det är jävla roligt. Åh, vad kul. Nej, vad fan är det nu? Men ändå hinner du inte fatta att du ska ta dig igenom, eller? Ja. Vad fan är det sen då? Det lär inte vara så här man ska göra. Oh my god. Jag tror inte man ska göra så här, men ja. Nej. Hej, Kebbe. Okej, tack. Nej. Yes. Nej! Fan också! Vinner jag nu eller? Det är en del kvar alltså. Fan vad tur du har att du kommer upp direkt. Är det mycket kvar? What? Vad händer där? Alltså grejen är att jag laggar när jag åker på den. Så jag bara sa att jag liksom... Jag fattar inte. Jag åker in i den. Nej, Kebbe. Alltså mitt spel buggar. Nej, vad är det som händer? Nej, alltså jag... Spelet laggar, Kebbe. Jag glitchar genom väggarna. Sluta nu. Nej, jag... Kolla på videoinspelningen själv sen. Nu får ju Kebbe värsta föregrejen.
Oh, wow. Du kommer, du, bara för du inte, alltså du har inte skillen för att klara det. Första klarar jag, andra glitchar jag igenom, kolla. Nej. Nej, kolla den TP är iväg. Vad är det här för bullshit? Den TP är iväg mig, Kebbe. Första funkar, andra funkar inte. Vad är det för jävla skitsnack? Första funkar, Kebbe, jag vet inte varför du klarade andra. Det är för att du hade lite mer skills. Nej. Hela kartan glitchar ju. Nu. Du sa att kartan var sönder när du utfattade hindret. Det är väl samma sak nu med. Nej, men alltså nu glitchade jag genom en vägg. Nu måste jag skynda mig för att komma ifatt, Kebbe. Är du jättelångt fram nu, Kebbe, eller? Wow, det är hoppet. Va? Sådär. Hur körde du igenom när det blev hål? Hallå? Jag hade inget hål. Det blev hål på en blå grej här, så jag åkte ner. Inte för mig. Oh, då körde du perfekt. Då körde du perfekt, Kebbe. Det är hål här. Fan, YouTube. Vad är det för jävla skit? Hur går det för dig? Jag kör in någon jävla loop nu. Nej, jag hade också hål. Jag skulle bara se så du skulle gnälla lite. Ej, de här looparna var ascoola ju. Ej, det här var ascoolt. Oh, wow. Wow, vad coolt. Är du? Vad fan ska man cykla då? Du behöver inte fråga mig på varje bana du kommer till vad du ska. Okej. Du får väl utforska lite. Jag tänker att GTA... 10 år på nacken är sådana här roliga game modes. Det är inte GTA dock, det är ju spelare. Är det? Yep. Vad är du då? Jag hoppar. Jag är fan nära dig nu. Bara kommer han över här då. Oh! Vad är det här för sjuk bil med fallskärm? Hur, ja. Och där hoppar man igen nu. Nu har vi ju problem här. Går det för dig? Hur hoppar du? Jag kan inte berätta allting för dig. Ja, men ska du inte ens berätta hur fan jag hoppar? Ja, men. You're wrong way, vad ska jag då? Nej. Kebbe. Jag kommer ingenstans där nu. Du är så jävla grisig. Ja, jag dör. Jag dör hela tiden med. Alltså, jag har ingen aning vad vi ska. Nej, jag vet inte heller. Det är jättejämnt, YouTube. Vad fan ska vi? Ser du vad vi ska, eller? Nej. Ser du? Fan. Alltså jag har ingen aning vad vi ska. Jag fattar ingenting. Åh, det är så jäkla fult. Alltså det är så, alltså det är så jäkla fult. Ja, hur fan åker man framåt då? Det är där allihopa. Det där, ja, det är spelar, inte fair play. Det spelar ingen roll, Kebbe, för jag vet inte hur man kör framåt. Kan du köra framåt, Kebbe? Nej. Jag kör bara uppåt. Kebbe, du vinner om du fattar hur man kör framåt. Fattar inte. Jo, du fattar! Nu vinner! Jag hade vunnit om jag fattade! Jag fattar inte. Jag hade vunnit om jag fattade man körde framåt. Vilken knapp är det? Du vinner nu ändå. Säg knappen. Jag fattar inte. Jo, du fattar visst, jävla gris. Du vinner ju nu för du vet vad man gör. Alltså, han är så jävla tråkig. Yes. Hur körde du framåt? Men kan du berätta så jag vet hur man gör det? Jag tänkte dubbel B. Nej. Jag kommer inte ihåg. Kontroll då? Shift. Nej. Nej, du vet inte.
Men det är klart du vet hur du åkte framåt. Nej, du kommer inte ihåg. Ah, fy fan vad du är tråkig. Du har redan vunnit. 5 sekunder på dig. 4-3. Han är så jävla dålig förlorare, Kevin. Alltså, så han inte ens kan berätta. Jag kommer ihåg. Jag snackar skit att du inte kommer ihåg. Det var inte W. Så jävla keff är du alltså, YouTube. Han är så dålig vinnare. Om det kommer någon mer sån här karta, Kevin, så vet jag inte hur man gör. Hur gör jag att få framåt? Jag visste inte, men alltså dubbel, kan ni kommentera skitkontroll? Skit i Kebbe, kan någon kommentera hur fan man åker framåt? Space, vad det kan vara. Jag hade vunnit där om jag bara fattat hur man eller åker framåt. Eller klickade på musen eller någonting? Jag testade allting, Kebbe. Jag testade alla knappar alltså. Jag hade ju vunnit där, så detta var ju min vinst om jag bara hade vetat knappar. Kebbe vägrar säga den. Gilla videon, detta var fett kul. Jävligt cool bana faktiskt. Yep. Vill ni ha fler sådana banor så får ni kommentera. Hej då allihopa. Grattis till mig att jag vann.